Jävla skit. Stycken sträck på armen. Vad handlar det om? Jag. Fan vad mycket skit. Utskjuten! Ja, jag är borta. Ja. Hur många är de? Va? Vet du typ hur många de är? Nej, jag har fått 4 nu. Okej. Nu är det väl bara avancera. Fuck.
Om alla bara springer. Då har vi det ju. Vi kommer ju på en taktik, vi skulle köra på lite. Ja. De avancerar jävligt också. Träff! Ha ha ha.